Jag heter alltså Jonathan Westin och jag är docent vid Institutionen för kulturvård. Och jag är även forskare vid Institutet för digital konsthistoria som känns som betalas av Getty Foundation. Men jag är här för att prata om Heritage Visualization Lab. Och det är en satsning som vi gjort på institutionen, lite som att vara ett stöd för de andra labben som vi har. Vi har ju konservatorlab och vi har det här klassiska hantverkslaboratoriet. Men vi märkte att det finns en hel del kompetens som vi kan hjälpa till att överbrygga eller få samman från de olika delarna av institutionen med hjälp av den här satsningen. Dels så har vi verksamhet där vi utforskar på ett kritiskt sätt tekniker som VR, AR för att visualisera eller simulera. Men vi kollar även på dokumentationsmetoder med hjälp av laser, strukturerat ljus och fotogrammetri. Och vi har kurser i detta för studenter och doktorander. Det har blivit en del projekt som vi har testat det här i. Bland annat har vi projekt nere i Italien, San Giovinale-projektet, där vi skannar etruskiska kammargravar för att sen försöka återskapa, rekonstruera hur det är att gå in i de här, hur olika rum förhåller sig till varandra och även försöka sätta in då materialitet som nu finns på museum in i de här gravarna för att man ska förstå dess kontext desto bättre. Vi har även en del kyrkoprojekt där vi testar just dokumentationstekniker. Så vi har gjort såna här fullskal- eller fullrumsdokumentation både i normalljus, IR, UV-ljus av bland annat Hammarö kyrka. Och med hjälp sen av AR och VR så kan man gå in och gå runt i de här miljöerna och få den här typen av dokumentation i rätt kontext utplacerad på väggarna, så man behöver inte sitta där med helt enkelt dokumentationen vid sidan av, utan man kan gå in i de här miljöerna, titta på väggen och se hur man kan förstå dem genom det här olika multispektralfotografiet. Vi har även testat en hel del med dokumentation bland annat av delar som hör till Hemse stavkyrka, och det har resulterat dels i nya studier kring det här med verktygsspår där vi kunnat koppla verktyg till exempel Mästermyrfyndet och kunna se hur de här stämmer överens med, och det är även någonting som vi ska utforska vidare med hjälp av att 3D-skanna Mästermyrfyndet och skapa rekonstruktion av dessa och testa de här verktygsspåren mot det vi kunnat se på de här 3D-modellerna. Det här har också resulterat i att vi har kunnat ta de här delarna och sätta samman en rekonstruktion av Hemse stavkyrka som på många sätt ifrågasätter den befintliga rekonstruktionen. Och vi ser inte det här så mycket som visualiseringar, som kanske mer humanistiska simuleringar, alltså ställen vi kan gå in i och ställa frågor. Som de här rummen som blir när vi kan se nu artefakterna i sin kontext. Vi kan testa hur skulle det här uppformas om väggarna var vitkalkade, som det finns vissa teorier om. Hur har ljus kunnat fungera? Hur har man letts runt i det här? Hur har olika ytbehandlingar på till exempel Madonna-gestalten påverkat hur man upplever den från olika platser i rummet? Det här ställer naturligtvis också en hel del krav på hur vi jobbar med rekonstruktioner. Alltså hur vi kopplar oss samman till något slags källmaterial som hela tiden kan ha de här referenserna för det vi gör. Och det har ännu inte gjorts så mycket arbete kring detta, kring sådana saker. Så det är lite att bryta ny mark och testa olika konventioner på hur sådana här referenser kan förmedlas. Södra Råda också, som Kalle pratade om. Är vi involverade i genom att parallellt med då det här gedigna arbetet kan skapa den fysiska rekonstruktionen, så skapar vi även virtuella rekonstruktioner. Virtuella rekonstruktioner där man kan uppleva kyrkan 1300-talet, 1500-talet, 1700-talet, 2000 alldeles innan det brann, för att se de olika transformationerna. Men också där så att vi kan testa hur kan de här målningarna ha tagit och tätt sig. Och här tar vi också lagra med hjälp av fotografier av det här arbetet som timmermän gör, så att vi kan få rätt verktygsspår på även de virtuella plankorna så att säga, så att man kan gå in och titta på dem i efterhand, så att det ska bli en resurs. Här är också tanken att vi ska kunna använda det här för att dels på plats att kunna få in den här rekonstruktionen när man är där, kunna förstå de här olika lagren med hjälp av augmented reality, men även kunna placera in artefakter som nu finns på museum i den här miljön, som annars kanske kommer till sig som lite av en tom lada om det inte görs någonting. Vi har även då kopplingar till bebyggelseantikvariska delen där vi gör de här rekonstruktionerna och testar olika saker kring ett projekt som vi har haft under 3 år med dokumentation och arkivmaterial som har med Ivar Arosenius konstnärskap att göra.
Så det har resulterat dels i rekonstruktion av hans hem i Älvängen som nu inte finns någonting kvar av. Där vi har kunnat samarbeta med bland annat trädgårdsdelen här på våra utbildningar, med att göra växtinventeringar som baserar sig på hur det ser ut nu idag, men också triangulera med hjälp av arkivmaterialet vi har från olika tider för att just kunna återskapa vad som kan finnas där, också vad som finns i hans konst, och sen också testa nya sätt att kontextualisera det här arkivmaterialet i en mer tredimensionell form, både arkivmaterial och sen rekonstruktion, och sen faktiskt kunna gå in i den och uppleva den här dokumentationen på plats. Jag ska bara avsluta med att vi har nu den här kursen som vi har i kulturarvsteknologi. Vi kommer att rikta igenom speciellt mot konservatorer nu nästa gång, som är till hösten 2000. Ja, nu till hösten nästa år helt enkelt. Om ni skulle vara intresserade av att gå den.